första dejten! Länge sedan jag reagerade på första dejten. Men det finns en ny säsong av det senaste avsnittet. Kolla, glad frågetecken. Det tar ut och kör. Jag heter Anton och... Är det Lego vi har, Anton? Ja. Jag ska försöka vara snäll den här säsongen och inte säga så taskiga saker. Ibland har jag en tendens att vara lite hård. Också, jag kommer behöva pausa ofta. Copyright är ett problem. Det är inte som SVT låter mig titta på det här egentligen. Jag bara gör det ändå. Okej, Lego, ja. Jag säger Lego. Vem gillar inte Lego? Jag gillar också Lego, det ska jag säga. Okej, det här är bara en av mina, vet du, nördintressen som jag har. Men jag hoppas även att min dejt är lite nördig utav sig också. Ja, det hoppas jag också. Bara båda skull. Det blir en svår match annars. Vad var det du hade byggt i Lego? Vad var det? Vad är det för något? Det ser inte mycket ut för världen då, Anton. Det där är ingen officiell Lego-byggsats. Det där är något du bara snickrat ihop. Vad är det där ens? Det är ju ingenting. Alltså, det är säkert inte han som har byggt det. Men det var, kan inte bara ta en riktig byggsats med något? Kan du ta med Lego hemifrån? Den här härliga 18-åringen är inte bara galen i Lego. Han är även mycket intresserad av snabba bilar. Fan vad gött, nu är jag på väg ut i mörkret bara. Ja, om det där var något du får... Jag hoppas inte du var stolt över det Legot, för att alltså som sagt, det ser inte ut som någonting. Alltså det är väldigt mycket nördigheter och hur själva bilen fungerar också. Man älskar ju en bra nörd. Det gör man ju. Nu är det full fart på Anton i alla fall. Kolla, så det blåser håret. Som jag vill typ bli designer för något Formel 1-team ifall man får drömma. Han vill bli designer för något Formel 1-team. Ja, men det är bra att man siktar högt. Inte jättemånga sådana jobb ut på marknaden, tror jag. Men visst. Jag gillar att följa lagen. Jag gillar inte riktigt att bryta så jättemånga lagar i alla fall. Jättekonstigt saker upp. Alltså jag fattar vad jag menar. Jag gillar också lagar. Jag är också en sån person som gillar liksom ordning och reda. Och man gör som man blir tillsagd och sådär. Det är en personlighetstyp. Men det är roligt. Jag tycker att de har brutit allt för många lagar i alla fall. Vad är det för lagar de bryter? Gå mot röd gubbe. Ja, såklart man har kanske brutit någon lag. Så, ja, men jag har gått mot rött en gång. Wow. Vad var det jag sa? I know the type. Jag backar dig, Anton. Jag är likadan. Man följer lagen. Klädstilsmässigt och sånt, så hon får ju väl klä sig hur hon vill egentligen, bara till lagligt så att säga. Varför säger du det då? Hon får klä sig hur hon vill så länge det är lagligt. Vad är en olaglig klädsel? Det skulle jag vilja säga. Eller jag vet inte, vilja dig. Lite nyfiken blir man. Det måste vara lagligt, annars är det så här, ja men jag... Jaha, jag vet inte vad Anton själv vet vad fan är han pratar om just nu. Det ser rätt ut som det är, det ser pilomariskt ut. Det här känns som någonting de bakom kameran har lett in honom på. Det här känns som ett spår de har hittat på. Och Anton känns förvirrad. Hej, någonting att dricka? Jag kan bara ta vanlig vatten. Jag kan inte dricka vatten, Anton! Köp en cola åtminstone eller något. Unna dig! Ja, jag vet inte, jag har inte varit på någon. Är det första? Ja. Första dejten på första dejten? Ja, precis. Ja. Så det är ganska bra ändå. Det är så sjukt att ta sin första dejt på TV. Alltså, vill man det? Alltså, där är ju sådana, man ser ju, även om de försöker göra det low key, men där är ju för fan sådana kameror överallt. De syns ändå rätt tydligt. Man är ju jävligt medveten om vad som sker när man sitter där, tror jag. Alltså, självmedvetenheten hade ju varit här uppe. Vill man då att ens första dejt, att det ska vara inför liksom tusentals människor? Ja, tydligen. Jag tänker, om du aldrig har dejtat innan så har du inte varit i relationer innan heller, eller? Jo, alltså jag har varit i relationer innan, men okay. Sen så har det inte gått vägen direkt. Mm. Hur funkar det? Du har aldrig varit på en dejt, men du har varit i relationer. Jag antar han är ju som, räknar relationer som när man är barn då, tänker du? Det är så att någon går i ens klass och man säger, vill du få chans? Ja, visst. Men ni har väl hängt själva någon gång också? Det är ju tekniskt sett en dejt, eller vad? Har du bara umgåtts liksom i större grupper med dina flickvänner, eller va? Ja, okej. Okay. Jag har varit singel i typ 2 veckor ungefär nu. Jävlar! Player Anton! Men vänta nu, han har varit singel i 2 veckor. Han måste ju sökt det där programmet. Sen måste han ju fått en flickvän då, eller pojkvän. Och sen måste de gjort slut precis innan. Han skulle vara liksom, han måste ju veta att han kommit med i detta programmet innan de gjorde slut. Gjorde ni slut för att du skulle vara med i det här programmet, Anton? Är det så? Små prat där. Men man har inte haft något så här jätteförhållande direkt. Va? Man har haft lite små prat men inte något jätteförhållande direkt. Med den du precis gjorde slut med. Eller vad fan pratar du om nu? Nu jag tappar tråden nu. Jag är inte med han. Och sen så tittar jag också och tänker på om man ska veta lämna in sitt kort så där. Ja. Men jag vet inte riktigt hur man gör i så fall.
Det här är också att folk blir så nervösa över hur man ska betala och sånt. Betala bara. Alltså när notan kommer in så är det typ så här, om du känner att du vill bjuda, bjud. Och om du inte känner att du vill bjuda, bjud inte. Alltså det är inte hela världen. Hur gör du när du hänger med kompisar och sånt? Det är inte så... Det är fortfarande bara en vanlig människa som sitter framför dig. Det är en random person. Det är någon du inte känner, men förutom dig så är det vem som helst. Alltså man behöver inte göra det så stort i sitt huvud. Vilken gentleman du är. Var kommer det här ifrån? Nej, man har väl kollat lite så här, på lite så här, små tips på det här internet. Är... Man har kollat små tips på internet. Vad är det för kort du har? Jag vet inte, det kanske är ett betalkort. Jag vet inte, det ser märkligt ut, men visst, okej. Okay. Om gentlemannen Anton kommer skärma den mycket djurkunniga Elsa återstår dock att se. Vad har du med dig för litet sköj? Oh, är det en stor jävla skålbagge eller något? Är det en fjäril? Vad är det för någon jävligt mycket kropp om det är en fjäril? The fuck is that? Okej, Elsa, shit. Jag går på djurgymnasiet. Jag går på djurgymnasiet, hörde jag, ja. Det var en skålbagge. Det är ingen riktig skålbagge dock, den är ju låsas. Det var ju tacksamt. Hundlinjen, men jag vill inte dock jobba med hundar, tror jag. Vänta nu här. Jag går på djurgymnasiet, hundlinjen. Va? Jag tyckte det var plåget när jag gick i gymnasiet. Jag trodde man hade skärpt skolan när man skulle sluta med sånt här tjöfs. Det kan ju inte finnas en hundlinje på gymnasiet. Jag tänkte när hon sa jag går djurgymnasiet, tänkte jag så här: okej, du ska bli typ veterinär eller något. Vad är specifikt hundar? Nej, det behöver inte finnas. Jag är ledsen. Det får vara bredare penseldrag än så om man ska gå gymnasiet. Snälla någon. Men okej, hon vill ha fladdermössor så uppenbarligen. Jag vill hellre jobba med zoologi. Specifikt entomologi som är att studera kryp. Att studera kryp. Ja visst, jävla specifikt du. Zoologi, det är ju läran om djur bara tror jag. Alltså då forskar du på djur, punkt. Men hon hade då, ja, nu vet jag inte vad hon sa, men det var forskning om kryp. Nej, men ni kommer nog, det här kommer nog gå vägen känner jag. Antingen är de så pass nördiga båda två att det inte funkar alls. Eller så kommer det bli perfect match. Jag har aldrig dejtat förut, men... jag vill i alla fall försöka att testa en dejt. För att se hur det känns. Jag vill testa en dejt. Alltså du har ett långt liv framför dig. Jag hoppas fan det blir mer än en dejt i ditt liv. När man kommer upp och blir vuxen och man är singel, då går man på en jävla massa dejter ändå. Alltså det... alla kanske inte gör det, jag vet inte. Men du säger att det är rätt vanligt då att om man är singel att man går på dejter lite titt som tätt. För att det är ju kul att träffa folk. Alltså, men visst. Man ska börja någonstans. Det är alltid den här stressen i början här. De sitter här och så, de vill ju titta, men de vill också inte titta. De ska så här, titta bort. Man kikar lite och så upp, nej. Det är uppenbart att det är ni två som ska ses. Men ni ser för fan likadana ut. Så vinka bara. Alltså gör bara det. Tjena, tjena. Är det du och jag? Alltså, hon såg väldigt söt och gullig ut. Hej, Elsa. Anton, hej. Och rent klädstilsmässigt så var jag lagligt, så att säga. Det är så nöjd. Vad betyder det? Vad betyder det att det är lagligt? Det måste vara produktionen som har hittat på det. Att han ska säga att det är lagligt. För det är en sån konstig sak att säga. Roligt att träffas. Åh, mår piss. Vill spy ut. Har druckit 5 glas vatten typ. Så full i magen. Någonting att dricka? Kan jag få något syrligt och fruktigt? Ja, självklart kan du få det. Tack så mycket. Hon lyxar till lite i alla fall. Syrligt och fruktet. Någon liten drinky-dinky skulle hon ha. Liten mocktail. Och han tjänar jag till vatten. Vad går för linje och sånt? Jag går på djurgymnasiet, hundlinjen. Jag... Som att det var fullt normalt. Som att det finns en hundlinje på varenda gymnasieskola där ute. Vad fan menar ni? Här reagerar som ingenting. Hade någon sagt jag går hundlinje på gymnasiet, hade man sagt du gör vad? Du gör vad? Och sen hade man sagt berätta mer. Men Anton han tar en svepning med vatten i ren panik. Tränar hundar då? Oh, det låter intressant faktiskt. Anton tänker det låter inte som en framtid. Förlåt, jag sa jag skulle vara snäll och nu är jag jättetaskig. Det kanske finns jättemycket job opportunities inom hundvärlden. Vad fan vet jag som hundtränare. Det känns inte som att man tjänar skitmycket pengar, men visst. Jag går teknikprogrammet på LBS. Jag går teknikprogrammet, okej. Okay. Utveckla Anton, utveckla. Vad vill du jobba med? Det säger ingenting. Jag säger så här, jag går teknik. Japp, okej. Okay. Visst, det är du hamnar ju i en kategori då. Men det finns ju jävligt mycket jobb inom det. Så att, vad vill du jobba med? Alkoholfri drink med jordgubbspuré, hallonsoda och hallonparfym.
Hallonparfym, är det gott? Hon ville ha något, vad sa hon? Att hon ville ha något syrligt. Hallon kanske är lite halvsyrligt i och för sig. Men det var ju jordgubbs, vad sa jag? Jordgubbspuré, hallonsoda och hallonparfym. Okej, låter spännande. Tack så mycket. Ja, det är ju roligare än hans glas med vatten i alla fall. Det måste man ju ändå säga. Vem fan dricker vatten? Det är nästan på nivån så här, jag tar ett glas mjölk. Fast det hade varit mer intressant, för det är ändå konstigt. Tog du bara vatten? Ja, jag tog bara vatten, för jag är för nervös för att... Jag var typ också så faktiskt. Ja. Jag tänkte bara, fan, vad ska jag ta? Det är något man blandar valsar. Drick något ni tycker är gott, vad i helvete? Jag fattar det första gången du går på dejt. De är inte så gamla så där, men vad i hela friden? Det har det är inte socialt i alla fall. Det är ändå tacksamt. Det verkar ändå flyta bra. Skön skratt ändå. Har jag fin skratt? Ja. Tack så mycket. Du har också fin skratt. Tack. Oh, lite komplimang. She's feeling it. She is feeling it. Inte gett, någonsin gett en komplimang så snabbt. Men what the fuck. Ja. Har vi chockat själv? Bara, det bara kom ut. Bra Anton, snyggt. Flips. Du, nu händer något. Topphatt. Den ser man inte ofta nu. Det är ju lite så maskeradkläder, men visst, absolut. Här kommer ingenjören och flanören Christer med väl utvald stass. Ja, Christer är ju en karaktär, det vet man ju redan nu. Jag har på mig min morfars frackrock. Den är typ 100 år gammal, så att den bär jag vid speciella tillfällen. Åh, Christer. Han har på sig sin 100 år gamla rock. Alltså, den luktar inrökt den, men visst, fint. Christer äger inte bara äldre kläder, utan även äldre bilar. Jag har 20 bilar. Åh, helvete, Christer! Christer har 20 bilar! Är det liksom skrotbilar, eller vad jobbar du med, Christer? Helvete! Ja, jag tycker det är tråkigt att inte ha någon att hitta på nya saker och så på fritiden med... Vilken entré! Wow! Tack så mycket. Han har med sig hatten. Ska man ha, hänger man inte in den? Den behöver du inte. Han vill visa upp den. Det vet man. Han måste visa upp hela utstyrslen för kvinnan som kommer in. Christer verkar trevlig dock. Det ska jag ändå ge honom. Ja, men jag gillar ju då att köra motorcykel, åka bil, flyga, segla, åka skidor, meditation, köra bross. Jesus Christian, Christer gillar allt för fan. Han har hobbies. Jag börjar förstå varför han har en relation. För att Christer ska slippa resa ensam framöver kommer här hjälp. Som en skänk från ovan. Mina damer och herrar. Jo, flygvärdinnan. Liden hatt. Och vad är det hon har vid örat? Där man känner den här attraktionen och pirret. Och att man bara, vad menar du, att man får det här flowet. Och bara känner att, är det rätt så är det ofta lätt. Då är frågan, tror vi Karin är rätt? Och Christer. Jag tror de kommer ha trevligt. Jag tror inte Christer är rätt för Karin. När man kommer in i topphatten, då är man en... Man har ju personlighet då. Det kan säkert Karin uppskatta, men hon är lite mer nertonad, lite mer vanlig, så att säga. Inte så mycket topphatt på henne. Hej! Hallå! Välkommen! Hon har dock en liten fräsig keps. Man ska aldrig säga aldrig. Nu fick jag puls, känner jag. Andas. Det är så kul. Alla blir så satans nervösa. Det behöver man inte bli. Det är ju bara, om du skulle träffa en ny kollega, sa vi. Det är ju inte som att du blir så här nervös då, att du vill liksom spy. Man måste ha liksom samma inställning, att det bara är så här, ja, whatever happens, happens. Klickar det inte, då är man bara ytlig, då är man trevlig. Och sen så bara så här, det slår inga gnistor här. Och då är det så, tack, har du klar för hem. Och sen så är det så. Lite spänning, lite sån. Du. Vad fan, Christer, titta på henne då. Varför sitter du där? Nu är han också när han sitter och stirrar ut i intet. Det är tillåtet att titta på sin. Det är det, ja. Alltså, konstigt. Vinka eller något. Jag blir alltid så fucking awkward precis här. Varför blir det dig? Det behöver inte bli dig. Det är så här, sitta och så kommer någon in och säger så här. En liten vink, en liten så här, lej lite. Sen så visst, det är ju ett awkward moment för att de står ju bara här. De får liksom inte integrera med varandra liksom. Det blir ju awkward när man bara ska stirra på någon annan utan att få säga någonting. Men det är så saggy. Hej, hej! Hej, så. Christer. Karin. Vad fin det är. Jävlar, vad lång Christer var du. Shit, it's a tall man, men tall hat. Är det din hatt? Det är min hatt också, precis. Vad coolt, hatt. Hon bara, det var lite konstigt, men ja, absolut. Man kan tycka det är lite roligt i alla fall, det är ju alltid något. Hur ser livet ut i Alingsås då? Hur ser det ut? Ja. Ensamt? Är det ensamt? Ja, men det är klart det. Är det ensamt? Ja, nej. Katter har jag.
Hur ser livet ut i Alingsås? Ensamt. Är det ensamt? Nej, jag har katter. Ja. Han uppskattar en bra katt. Jag ska inte vara den som är den. Det första jag märkte in var håret. Hon har väldigt vackert hår. Och sen har hon väldigt vackra ögon också. Ja. Vackert hår och vackra ögon. Vad gör du då? Eller vad jobbar du med? Jag jobbar med kvalitet. Så jag jobbar åt... jag jobbar med kvalitet. Förlåt. Jag ska inte skratta. Han kommer ju förklara nu vad det innebär. Men det var bara en rolig sak att säga. Vad jobbar du med? Jag jobbar med kvalitet. Ja, men då bor vi ju inte så långt ifrån varandra. Nej, jag jobbar i Göteborg. Kari verkar oss för jävla trevlig nu. Han verkar vara två trevliga människor. Som sagt, jag tror de kommer ha trevligt. Tror inte de kommer slå jättemycket gnistor kanske. Men trevligt kommer det bli. Men jag tänkte väl också på hans klädsel. Att det var lite annorlunda. Säg som det är, Kari, du tyckte det var konstigt. Alltså, man behöver inte vara så snäll. Säg som det är. Men du, alltså, brukar du ha hatt så här till? Vid högtidliga tillfällen. Vid högtidliga, ja. Ah, men gud, då känner jag mig hedrad. Men om jag nu hade någon bild så var det kanske inte det här jag hade tänkt mig. Nej, topphatten är inte det man tänker sig oftast. Nu vet jag inte vad de har för rätter här, men de pasta pomodoron finns. Du vet vad som kommer beställas. Vad ska du ta för någonting? Jag ska nog ta pomodoro, tror jag. Mazda pomodoro. Första dejten classic. Det blev stelt några gånger när man så här, ja men vad ska vi prata om nu? Så här, jag hade så här, nej. Men alltså. Folk måste bli bättre för att bara ride the flow alltså. Det fattar jag, det är en jättekonstig situation att sitta i. Du blir filmad och det är pressure is on och skit. Men även på vanliga dejt så här, om det blir tyst, det behöver inte vara supernegativt. Alltså gör det, det blir inte mer awkward än vad man gör det, tänker jag. Så ta det bara lugnt. Du har aldrig som jag har sagt i alla såna här avsnitt jag har gjort. Du har aldrig träffat den här människan. Du kan prata om vad som helst. Ni har inte pratat om någonting. Bara vad som helst av luften. Du gillar Lego. Fråga, gillar du Lego? Då kommer hon antagligen säga, det är kul med Lego. För vem fan tycker inte det är kul med Lego? Då säger du, jag gillar också Lego. Jag har massa Lego hemma. Och då kommer hon antagligen fråga, okej, okay, vad har du för Lego-grejer? Så bör du berätta allt det Lego du har köpt. Och på den vägen kan du komma in på någonting annat. Det är inte så fucking svårt. Man bara, fan också. Nu, vad ska vi prata om nu? Men... Lego! Vad som helst! Fin lampa, kul att vara här. Har du sett många avsnitt av det här programmet? Varför sökte du till detta? Det finns 1000 frågor. Nej, men... Brukar du så här övertänka och sånt också? Ja. Hur kan du övertänka och sånt också? Ja. Hur ofta då ungefär? Hur ofta då? Va? Konstant. Same. Vad är det ni övertänker? Sluta med dig. Jag fattar att det är så lätt som att bara sluta. Men alltså, slappna, försök slappna av lite. Ni har ju uppenbarligen kul ihop. Alltså ni verkar ju, det har det mysigt. Ni verkar som att två ganska chill personer som inte känns så judging eller någonting. Det är inte som att ni bara, vem fan ska du imponera? Alltså det är så bara var dig själv, bara var. Jag tycker ni känns ganska trygga själva med tanke på ålder. Kör bara! Dåligt socialt också, så det var ju... Han försökte ju vara väldigt rar ändå. Det var väldigt fint ändå. Varför är det, vad är det som är dåligt socialt? Ni verkar inte vara dåliga socialt. Ni snackar ju konstant. Vad fan är problemet? Ni verkar hur trevliga som helst. Jag vet inte vad ni klagar på. Nu är ni bara osäkra. Sluta med dig. Ni är hur charmiga som helst. Kör bara. Men alltså jag älskar verkligen insekter. Jag kan inte hitta den andra. Men det här är en pain mantis. Du har med dig inkapslade... Hon har med sig inkapslade insekter på dejten. Är den riktig? Det är jag ändå. Och Anton med sitt Lego, sin lilla Lego-grej han hade. Ja, visst. Alltså det är väl inget fel på insekter, men de flesta tycker ju de är ganska äckliga. Så att det är ju, ja visst. Aldrig sett det förut. Nej, klart som fan du tar Anton. Det är inte som att den bor i Sverige. Jag skulle säga att det här är en hane, för honorna är större för de ska, och de äter faktiskt hanornas huvud efter parningen. Facts. Kolla på Anton. Jag tror att Anton kommer uppskatta det här. Jag hade ju uppskattat det om någon kommer att droppa nerd facts. Det är fan jävligt mycket roligare än om någon bara kallpratar. Så att, kör hårt. Tack och lov, någon som lyser upp i när de pratar om sina intressen. Det är... Tack. Ja, alltså gillar det, det är det jag säger. Fast alla gillar ju dig. Alla gillar dem med lite passion över sina intressen. Det är så, brinn för någonting, vad fan som helst. Tyck saker är kul bara, då blir de roligare som person. Men skulle du vilja ha, vet du, så här kackelacker i ett bur typ? Ja. Ja. Nej. Nej, det tycker jag inte man ska ha. Kör en vandrande pinne eller något, men där någonstans går gränsen för vilka kryp du kan ha i bur. Alltså, skålbaggar av olika slag. Jag vet inte, vandrande pinnar kanske är någon form av skålbaggar, så jag har ingen aning, men nej. Tjejer. Så det är bara, herregud, vad åren går. Och jag har två barnbarn också.
Alltså om ni undrar varför det inte är så mycket med de här med, så är det för att allting de har visat med de här hittills har varit exakt så här. Det är bara så här, ja, det är två stycken medelålders personer som har det trevligt. Det sägs liksom inget superintressant, jag ska inte ljuga. Men ja, de var vars två barn, japp, okej. Det är ju jävligt lite insekter runt det här bordet, kan jag ju meddela. Jag träffade ju min exman sista året på gymnasiet. Så vi var tillsammans i 40 år. Jävlar du, Karin. Fan, committed. 5 år sedan, då vi skilde oss. Han gick bort. Ja, jätte tragiskt då. Men, han gick bort? Du sa precis att ni skilde er. Usch, nu känns det... Nu blev det mörkt helt plötsligt. Från bara så här casual trevligt till dödsfall. Det var... Okej, så Karin var då tillsammans med sin exman i 40 år. Sen sa hon att de skilde sig. Så frågan är om han dog efter de skilde sig. Men fort är ju fortfarande traumatiskt. Åh, stackars Karin. Karin verkar vara en stark kvinna. En som har varit med om jättemycket saker. Och vi fick bra kontakt, tycker jag. Jag kändes... Ja, men jag förstår honom, jag känner samma. Hon, som sagt, hon känns jävligt stabil och rak och snäll och fan, bra tjeja. Lägg in en stöd, Christer, då får du fan växla upp. Jag har lite liknande med draktränaren. Jag med. Jag älskade draktränaren. Nu bondas det över något. Jävlar vad det bondas nu. Vad är draktränaren? Nej, ingen aning. De pratar om film och tv och sådana grejer de tittar, gillar att titta på. Och då sa hon att hon tittade på Family Guy och South Park och kunde alla avsnitt utan till. Och då sa han att han kunde samma med draktränaren. Och då sa hon att hon kunde det också. Men vad är... Jag vet inte vad det är. Så bygger jag lite med Lego också. Jag med! Åh, lägg ut! Där kommer det! Kolla taggen hon blev på Lego. Jag sa väl det, alla älskar Lego. Ja, men så bygga Lego, det är liksom det sköna. Så leka med Lego. Ja. Leka med Lego? Vem fan leker med Lego? Hela grejen med Lego är att du bygger det. Du vill hoppa runt med gubbarna. Det har man väl... Du är för gammal för dig. Du är 18 år gammal. Det gjorde man när man var typ 5-6. Efter det har man ju bara byggt saker. Alltså det är ju hela grejen. Det fanns någon lättsamhet ändå i vårt prat som jag gillade väldigt mycket. Ni verkar ändå ha haft det väldigt trevligt. Jag vet inte, som sagt, nu har ni klippt bort väldigt mycket av deras date. För den var ganska, jag ska inte säga ointressant. Men det fanns inte så mycket för mig att tillägga, om jag säger så. Men det verkar vara två stabila, snälla individer. Och jag tror de kommer säga att de kommer vilja gå på en date till. Oj. Oj, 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 nu är det händer och hattar överallt. Vill ni gå på en andra dejt? Absolut. Gud vad kul, ja. Nej, men jag kan absolut tänka mig det också. Vad var det jag sa? De har haft det trevligt, de har haft det mysigt. Tror kanske inte de kommer bli ett par, men de kommer absolut ses igen. Tack för en trevlig dejt. Ja, men detsamma. Tack. Det är som 70-talet och 1890 möts. Alltså, ingen har ju bjudit ut mig på middag sådär. Oh, she's loving it! Och betalat för mig, så det är väldigt fint, tycker jag. Nu får du också. Tack så mycket. Ooh, gentleman! Titta på han! He's loving it också. Tack för dig. Vad tror vi här då? Alltså de har ju uppenbart haft det myset, så att det var ju konstigt att de sa nej. Samtidigt vet jag inte om de är från liksom samma ställe och sådär. Jag kommer inte ihåg, jag kollar inte var de bodde någonstans. Men rent på vibe så skulle jag säga att de kommer gå på en dejt till. Kommer ni vilja träffas igen? Jag tror inte det. What? She was not loving it! Oh nej, kolla på honom. För mig, men det är inte på grund av dig. Det är på grund av mig. Vad är det på grund av dig? Okej, nu kommer någon förklaring här, stackars Anton. Ja, det här var mest bara för en testdate och... Men för mig så tror jag bara att jag är glad med att bara ha en kompis. Det är moget, I guess. Men man kan ju också, annars kan man ju också bara säga ja för TV:s skull. Att man säger, ja, det hade jag kunnat tänka mig. Jag kan tänka mig att ses igen. Och sen så när kamerorna inte filmar, när man ses nästa gång eller man bara skriver med varandra, kan man säga, kanske bara kompis. Men en provdate som ändå var ganska kul, eller hur? Ja. Det skulle jag säga. Jag tyckte också det. Det var jätteroligt att träffas. Ni är ju så klippt och skurna för varandra, vad fan. Det känns synd. Hon ska dock inte dejta mot Kjärsa Rejdå att dejta. Det är bra. Det är bra, Elsa. Du vet vad du vill. Ja, det var det. Tack så mycket för att titta. Uppstyrkt videon var rolig. Ni får ta hand om varandra. Så ses vi när vi ses. Oj!